Hejsan, Bertram Stenlund-Fridell här. I den här filmen så kommer jag visa hur man skapar ett nytt dokument i Google Docs. Och jag kommer också visa lite hur man redigerar text. Till vänster finns en knapp där det står Skapa nytt. Om jag klickar på den så får jag fram en lista på olika dokumenttyper som man kan skapa i Google Docs. Vi har dokument som ett ordbehandlingsdokument. Vi har presentation. Vi har kalkylark, formulär och ritning. Jag kan även skapa mappar här för att sortera mina dokument längre fram. Vi ska pyssla med ordbehandling idag, så jag klickar på dokument. Då öppnas det ett nytt fönster. Och det här utseendet känner man ju igen då från de flesta andra ordbehandlingsprogram. Jag har en menyrad här och jag har ett antal ikoner som ser ut ungefär som de brukar i andra program. Det man kan göra innan man börjar jobba med sitt dokument, det är dels att skapa ett namn för det här dokumentet. Och här bredvid Google Dokument så står det namnlöst dokument. Om jag klickar i den rutan så står det bytt namn på dokument. Då skriver jag här nu ett lämpligt namn på mitt dokument. Testdokument och klickar på OK. Och då har även namnet ändrats till testdokument där uppe. Det kan ju också vara så att jag vill göra speciella inställningar på hur sidan ska se ut, hur marginalerna ska vara. Och det gör jag genom att klicka på menyn Arkiv och sedan gå ner till Sidinställningar. Här kan jag då välja om dokumentet ska vara stående eller liggande. Jag kan ställa in marginalerna, vilken färg sidan ska ha och även ställa in storleken på pappret. Och här kan det då vara lämpligt att ändra till A4. Och sen klickar jag på OK. Här har jag nu skrivit lite text som vi kan jobba lite med. Genom att markera och sen använda mig av de olika ikonerna som finns här, så kan jag då formatera texten jag skrivit. Jag kan till exempel byta typsnitt, kan byta storlek på texten. Jag kan göra den fetstil, kursiv, understruken. Hela tiden så markerar jag det jag vill ändra. Och sen klickar jag på rätt ikon här. Jag kan ändra textfärg. Jag kan även ändra den bakgrundsfärg som finns bakom texten. Man kan även markera ett textavsnitt och göra om det till en numrerad lista. Eller så kan jag göra om det till en punktlista. Jag kan även ändra så att texten är centrerad, högerjusterad eller vänsterjusterad. Alla de här olika valen kommer jag även åt genom att välja i menyn Format. Så har jag ett antal val här. Dessutom har jag lite andra som inte finns som ikoner. I nästa film så kommer vi titta lite på hur man dels lägger in länkar i sitt dokument och även hur man infogar bilder.